1-0 Halmstad. Oj, va? Det är bra för svensk fotboll. Det var ingen snygg tröja. Det ser ut som en träningströja. Mm. Ja, det är för designer. Han är ju värdelös. Vad tror du? Ja du, jag tror nog att det blir ganska jämnt. Jag kommer inte köra över dem, det tror jag inte. Nej, jag kör på 2-1. Rabi första målskytt, tack. Ja, det är lite spelpengar. Ja, 4-1 säger jag. 4-1. Hoppas på mycket mål. Rodin börjar skilla. Och Malmö har rött kort från start. Ja, det är bra. Rejält. Ja, det är tufft. Jansson! Ja, det är bra. Jansson! Han är precis som den där jävla... Sätra. Han är alltid där, kan man fan. Ja, där fick han springa lite. Sjukt. Ja, han vinner alltid de där duellerna. Klart. Oj, nej. Dolin. Modigt. Fan vad målvakt. Jag måste det göra. Nej, jag vågar inte slänga mig. Modigt gjort. Det vill vi inte ha mot dem. Det är grejerna. Vinter. På något sätt. Nej, men titta. Shit. Det där kan bli riktigt snyggt självmål alltså. Stanna nu. Man kan liksom fortsätta, men han... Nej. Det går inte heller ut. Går de vinna bollen? Ja. Vinna bollen? Kontrollen, men ärligt talat, vilka mottal. Har de ens en straffpunkt? Nej, kanske får ta bort den. Ja. Det är gräs här. Men sen hink efter varje, inför varje match. Oj, nu då? Inte sant. Men titta, han är där. Herregud. Men, vad är det för boll? Nu fick jag en sån här fan, vad är det för bollkontroll? Är den jävla mittbacken och har köpt? Det är bra. Ja, visst. Då är det alltid. Åh, Dovin, vilken save. Än en gång, det har varit misslyckad om man inte lyckats med. Oj, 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 nu är det många borta. Den här är dock svår. Oj, Albon är back. Fan, det här är modigt. Oj, jag tog. Oj. Nej, Ali. Jag tror att vi skulle ha haft ett mål i matchen nu. Vänta in. Hoppa. Men de fiskar inte. Det är bäst. Jag tror fortfarande det är bra. Nej, inte när de också gör skit. Ajajaj. Kom igen. Satan var det gärna nu. Aj, mål alltså. Tror jag gick utanför. Ja, det gick snabbt. Ja, det är smalt till. Gå bort en frispark och sen mål. Isaac. Är det bra för matchen där? Ja. Jag vill att Bayern måste vara lite mer offensiva nu såklart. Så då kommer vi i alla fall försöka på ett annat sätt. Borde Cornelius egentligen försöka fintas offside? Detta, nu hör man att de är hemma på ligan. Nej, Bayern har inte ändrat så mycket på sitt spel. Även om det blir 2-0, då måste jag göra något. Jävlar, vad gjorde han? Vilken save han. Det här var en borta keeper. Oj. Han skulle han då lite bättre striker för nu jävlar. Ja, då är han. Då är han inte här. När andra laget maskar när de leder och sen inte spelar. Och det visar på hur bra de själva tycker att de har gjort. Eller som förra matchen, så på gnäller att släppa in ett mål av dem i 5 meter på ner. Och vilken massa de bollar och slår. För dåligt. Det är ovanligt mycket sådana där konstiga försvarsmissar i år än så länge. Kör den här och sen bara, är du dum eller? Vilket lir. Oh, in the rib! Vilket jävla spel. Ja, det är helt sjukt. Usch, säg det igen. Ja, men det är jättekul när folk går långt upp i Europa. Ja, bra, det är jättebra för svensk fotboll. Ja, bra det. Kommer bli som... Nu är det kanske inte så länge på samma sätt som alltid ligan och de här. Det är bara 2 lag som kan vinna. Vi har ju bara 1. Nu är det bara 1 lag. Det är som, ja, jag tänkte säga Bundesliga, men nu är Bayern München bajs. Leverkusen kommer ju vinna. Han är svinlack. Totalt jävla överlägsen.
Ja. Oj, nu är det jävlar. Och de grädde på domar. Vansinnigt äntligen att de gjorde någon på 14-0. Vad vill de ha för något? Jag vet inte vad de gäller på. Om det är att han maskar för mycket eller inte. Prenumerera nu. Tack. Nu råkar jag se något här på telefonen. Jag var inne på en sida. Och nu måste man vara beredd. Här kommer Kessie Thelin, passar Nanasi. Tillbaks till Nanasi, kommer här. Taha slår in den på bort. Så där har vi Kessie Thelin 2-0. Det är ett klappklart spel utöver dess like. Och vi har alltså 2-0. Kessie Thelin, som man inte har i fantasy. Han har hans kollega som inte har varit synlig i den här matchen. Där har vi spiken in the chest. Man besviker mig att man inte körde Kessie Thelin istället. Man gick ju fällan som alla andra, tog båthäng. Lika fällan som alla andra. Jag lyssnade på alla andra istället för att gå på vad jag själv trodde. Svagt alltså. Riktigt svagt gjort. Att man hade haft Kese istället. Jag hade haft den som captain, för jag är båthäng som captain. Nu ska vi inte tänka så. Nu ska vi tänka att Bayer lägger under. Det blir skitkul. Aha. Det gick fort. Jag älskar de där hoppen målvakterna gör när de vet att det är kört. Ja, slänger vi. Bara slänger vi. Första skottet. Hopp. Oh, vilken räddning. Dubben lägger i. Jonsson, va? Ja, det luktar mål alltså. Ja, jag kommer ihåg det. Hammarby. Ja, Båthäng med en liten pitasinsats idag alltså. Det var inte bra. Den här matchen tappade efter 2-0 tycker jag. Bayern har gjort en helt okej andra. Men ja, Malmö har inte skapat jättemycket heller. De gör lite som man ska. Försöker hålla nollan här. Sedan som man försökte det så blev det ett mål i slutet för Norrköping. Så kanske det blir något här ändå. Men jag blir lite besviken på hur matchen blev här. Jag väntade mig lite mer drag. Lite mer kamp. Men ja, där sitter han. 2010-talets bästa spelare. Oj, oj, oj. Ska han få ett hattrick? Så får jag tippat fel hattrick, kille. Oh, vilken save. Lirar ju på att Botheim skulle göra hattrick. Men det verkar som att det är hans anfallskollega som gör det istället. Likt det gjorde förra året med Bayern. Och där var det klart. Halmstad vinner efter tidigt mål. Och jag sätter mitt första rätta resultat det här året. Det tog lite längre tid än jag tänkte mig. Men 1-0 Halmstad. Göteborg fortsatt. Kan inte göra mål på dem. Så enligt den statistiken, det argumentet, så stämde ju. Man börjar ångra lite att man inte körde Göteborg som att de skulle åka ut. För det hade varit kul om man satt. 4-1 satt jag dock inte här. Det är lite tråkigt. Ska vi se om de spräcker nollan då. Det är... Oh, där är jag nära alltså. Ja, jag sa ju. Malmö gör minst 2. Bayern gör högst 1. Det är enda spelet som jag la idag som sitter. Nej, men det är, som jag nämnde, lite tråkigare match som jag föreställde mig. Jag tror det skulle vara lite mer drag, lite mer mål. Nej, Malmö gör en jättebra match. Sätter första halvlek som är jävligt bra. Och ja, stänger dit sista, eller stänger till sista liksom halvtimmen här. Men så här rolig var den alltså matchen. Otroligt ändå. All in allan, 2 spelare i fantasy. Hade fel striker. Botheim hade jag som kapten. Captain. Och Kessie Thelin bjuder målen istället. När Malmö gör det man ska, så de är ju nöjda. Bayern tycker jag gör en jättedålig första. Men andra här är jättedålig, ska jag inte säga. Man ligger under med 1-0. Jag vet inte, man skapar ju ingenting. Man skapar inte så mycket här i andra heller. Men lite mer spel på offensiv planhalva. Vi får se om jag lägger till Västerås-videon här. Eller matchen här eller inte. Vi tackar båda lagen för god match. Ja, tack. Och går vidare. Vad tycker du om matchen egentligen? Ja, bra tillsammans. Ja, håller med. Prenumerera nu. Tack. Vi kör andra halvlek av Västerås-Elfsborg. Första halvlek bjöd på mycket roligheter tycker jag. Västerås, likt AIK-matchen, bra i första. Fick inte hål på varken AIK, men nu inte heller Elfsborg. Haft flertal chanser som har varit väldigt nära. Jabir på topp bland annat. Får se om de levererar andra, om det blir en sån AIK-matchbild. Att de tappar eller om de steppar upp ännu mer. Vad står du att se? Vad tror du? Jag tror att tar det. Mm-hmm. Vi vinner 1-0. Ja, det är kul. Åh, vilket lir. Oj, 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 Johan Larsson. Hål i ganerna. Nej, nu kommer den. Så titta. Oj. Där har vi den. Handboll. Det här är mer utanför kroppen än vad greken. Du såg han sprang fram först. Han hade ju armarna bakom ryggen. Det är Max Larsson. Skjuter. Inte mål. Vilken säg. Nej, Västerås kan inte göra mål. Tyvärr. Det här är... Den lutan ska hänga på straff för det. Oj, oj, oj. Ja. Rättvist. Nej. Ja, jävlar. Jag tog. Vet du vad bättre? Jag la lite mer åt vänster kanske. Det är så jävla bra. Ja. Släpp! Snacka med dem för fan.
Men Max, för helvete. Kan inte säga att han har spelat till sig om starten i plats i starten till det där inlägget. Sista chansen för Västerås att få in ett allsvenskt mål i den här matchen. Eller ska de få vänta till den tredje omgången? Här kommer Pedro Ribeiro med inkastet och det är bra, men det är utan av Elfsborg. Men här har Simon. Men där är det slut. Det blir till slut seger för Elfsborg i Västerås med 1-0. Första halvlek Västerås. Klart slut.